Magnus Rosé, VTO:s på Elbas. Tack. Välkommen hit. Tack så mycket. Jättekul. Man blir ju... Hur gör du? Ja, jag har övat en del faktiskt. I nästan 30 år. Och jag försöker följa min nyfikenhet i det som jag övar på. Så att lusten är stark, och är lusten stark så kan man lägga ner massor med jobb på någonting, till exempel som att öva, utan att det är tråkigt. Ja, 30 år så. Har du övat i 30 år? Ja, i 30 år. Är det mycket om dagen? Ja, i början så var det ju ganska mycket. Då var det kanske 4, 5, 6 timmar om dagen. Men nu är det ungefär runt 1-2 timmar för att hålla spelet uppe. Hur är det själv med övandet? Det låter ju exakt lika. Jag tror faktiskt nästan hela det här gänget kan säga samma sak. Det är 5, 6, 7 år som man bara spelar dygnet runt så fort man kan. Och sen håller man det igång och så jobbar man på. Du, jag hör dig spela så jag tänker på Paganini, han som åkte omkring i Europa och spelade fiol så folk trodde att han var i förbund med djävulen, för de fattade inte hur han bar sig åt. Eller jag tänker på ännu längre tillbaka, det har alltid spelats sådär fräckt, fort. Kom, sätt det här. Nu kommer det här är musik som orkestern spelade, det är Vivaldi, början av 1700-talet. Ja, vad säger du Magnus? Tyckte du om det? Ja, otroligt häftigt, jag gillade mycket. Ja. Inte visste jag att man spelade sån tung musik för över 300 år sedan. Ja, det är det faktiskt. Människan har nog alltid velat göra samma sak. Vet du vad? Vivaldi hade en orkester med bara kvinnor. Ja, vad trevligt. Eller vad roligt. Ja, eller det är sant. Kul. Ja. Sen efter det så var det mest män som spelade i orkestrar i 300 år kan man säga, nej 250 år.
Men på den sista tiden så har det försvunnit och numera är det väldigt mycket kvinnor i orkestrarna. Kan alla kvinnor i orkestern resa sig upp, får vi se? Och de är naturligtvis inte här på grund av någon könskvotering, utan de har allihop spelat sig till ett jobb i provspelning bakom skärm. Vi vet inte om vi anställer en man och en kvinna för den provspelningen är över. Så är det i vår bransch. Hur är det i din bransch med tjejerna? Ja, du menar efter konserterna? Nej, jag skojar bara. Ja, det är ju ganska så lite tjejer faktiskt. Tarja från Nightwish är ju en. Och det finns ju några fler. Men jag själv känner att musiksmak handlar ju inte om killmusik eller tjejmusik. Utan det är bara vad man tycker bäst om. Och det som jag tycker är väldigt roligt är att det börjar sakta men säkert bli fler tjejer som börjar spela rockmusik. Och det är ju kul. Här kommer i alla fall en kvinnlig gitarrist som verkligen har börjat spela musik. Får jag välkomna Susanna Risberg, gitarr. Ja, för ganska så länge sedan så åkte jag och en kompis till USA. Året var 1987. Och då skrev jag det här stycket som är enbart för elbas, alltså enmansband kan man säga. Vi åkte ner till Florida, vi köpte en gammal van, gjorde ordning den där bak så vi kunde sova i den och så körde vi till Kalifornien. Idag så ska jag spela det här stycket tillsammans med Susanna och Sveriges nationalsymfoniorkester, alltså Blues Man. Thank you.
Susanna Risberg, Magnus Rosén. Tack Susanna. Tack. Det där var jättekul. Tack. Man undrar nästan så här, vad lyssnar du på för musik? Jag lyssnar på allt som jag tycker är intressant. Och vad är intressant? Mycket klassisk musik. Klassisk. Jazz, pop, hiphop. Allt alltihop som finns. Ja. Det är ju inte alla tjejer som har sponsoravtal med Fender. Man undrar egentligen hur det har gått till. Hur länge har du övat? Övat har jag gjort i 1-2 år eller något, när jag började spela när jag var för 5 år sedan. Det var intressant. Du har övat i 1-2 år men du har spelat i 5 år. Du menar? Jag lekte mest i början. Okej. Då har det gått väldigt fort skulle jag vilja säga. Hur många timmar? Många. Många timmar, kan jag tro det. Det här är jättekul. En applåd! Tack. Susanna Risberg! Magnus? Ja? Kan du komma dit? Jag skulle bara vilja prova en sak. Då får du ursäkta mig, men om du spelar någonting riktigt fräckt, starkt, och så sen drar du sladden eller stänger av strömmen på något vis. Ja, tack för det. Alltså, utan ström blir det ju inte så mycket hårdrock. Är det ju sant? Men det är ju självklart. Ja, det är ju självklart. Jag vill bara ta det där för att visa en sak. När vi i orkestern spelar utomhus, om vi spelar i Slottsskogen eller om vi spelar på Götaplatsen här ute, då sätter vi mikrofoner på varenda instrument och så kör vi ut det i högtalare, precis som du. Men de här akustiska instrumenten har så mycket klang i sig själva att om vi spelar här inne så behöver vi ingen förstärkning. Innan elströmmen upptäcktes så fanns ju inga förstärkare, det fanns inga MP3-spelare, det fanns inga inspelningar. När det inte fanns några inspelningar så var man ju tvungen att gå någonstans där en musiker spelade om man skulle höra musik. Annars fanns det ingen musik överhuvudtaget. Så det är ju skönt för oss som kan lyssna på musik när vi vill, vad vi vill. Nu kommer musik av en kompositör som faktiskt hade blivit döv. Han hade tappat hörseln. Han hörde inte längre. Men han fortsatte att höra musik inom sig. Och den musiken skrev han ner. Då spelade man, då byggde man konserter, sådana här konserter. Och så använde man akustiken för att instrumenten skulle höras ända längst bak i en sån här stor sång. Då lät det så här. Thank you.
Ja, när Jan och jag började samarbeta för ett bra tag sedan så letade vi just efter ett stycke med soloelbas och symfoniorkester. Men vi hittade inget stycke. Så vad gör man då? Ja, just det. Man hittar på ett eget stycke. Man skriver ett nytt verk. Och det har Jan Alm gjort här. Han har skrivit ett helt nytt verk som är bland annat just för er. Så det här stycket heter Trandans. Och före vi ska spela detta ska jag berätta. Ni allihopa vet säkert att symfoniorkestern läser noter. Men jag själv, jag kan inte noter. Och de flesta av mina rockbandskollegor kan inte heller noter. Så vi är tvungna att komma ihåg allting som vi ska spela. Det innebär inte att det ena är bättre eller sämre. Men det är olika tillvägagångssätt som man har i olika situationer helt enkelt. Som symfoniorkestern, de spelar nytt material varje vecka. Alltså nästan 2 timmar musik nytt varje vecka. Så det är ju ganska mycket som man måste kunna noter om man spelar på det sättet. Men jag själv klarar mig ganska bra så som jag musicerar. Första gången som jag spelade med en symfoniorkester var bara ett par veckor sedan. Och det var här ute på Götaplatsen. Det var EM-invigning. Och det var cirka 70 000 personer i publiken. Och lyssna på detta då. 150 miljoner tv-tittare såg detta runt omkring i Europa. Och det är en hisnande siffra om man tänker på att det var första gången man gjorde någonting. Mina damer och herrar, här kommer Trandans. Thank you.
Alm på komposition. Tack ska du ha. Ni har ju allihop hört symfoniorkester massor av gånger. Även om ni inte har tänkt på det. Varje gång ni hör en, eller varje gång ni går på bio och ser en sån här stor äventyrsfilm, så är det ju en sån här orkester som sitter och spelar soundtrack till de filmerna. Och en som skrev väldigt mycket filmmusik var en rysk kompositör som heter Dmitri Shostakovich. Vi ska spela ett litet avsnitt ur en symfoni för er nu, som handlar om en tragisk händelse. 1905, Sankt Petersburg, folket svälter. Man bestämmer sig för att söka upp tsaren. Samlas en gråkulen januarimorgon. En jättestor folkmassa tågar upp till vinterpalatset. Men tsaren har rest bort. Istället möts man av militär och slottsvakten som står på led i bortränden av borggården. Folkmassan trycker på, man vill fram till tsaren som ju inte är där. Och slottsvakten blir väldigt nervös, inte så konstigt. Men så skjuter de plötsligt rakt in i folkmassan från 10-20 meters håll. Totalt kaos, panik uppstår. Och en stund senare så ligger hundratals på borggården, det vinterpalatset. Thank you.
här stycket handlade ju om döden. Och döden finns ju, den har alltid funnits och den kommer alltid att finnas. Men på olika sätt. För 9 år sedan dog min pappa på ett sjukhus utanför stan i Kungälv. Och han tyckte mycket om när jag spelade på min bas. Så jag ville hemskt gärna spela en sista gång för honom. Så jag frågade dem på sjukhuset om jag kunde ta min förstärkare och min elbas in till sjuksalen. Och självklart så tyckte de att det var lite konstigt att ta med sig ett elinstrument med en förstärkare in på ett sjukhus. Men det fick jag i alla fall. Så jag tog förstärkaren i en armen och sen hängde jag basen på ryggen och så gick jag dit. Satte upp mina grejer vid pappas dödsbädd, som det faktiskt var, och spelade Porten till himlen. Och detta är ett farväl från en son till en far. Porten till himlen. Thank you.
Tack så mycket. David Björkman, Susanna Risberg, Magnus Hussein, Göteborgs symfoniker. Tack ska ni ha. Det har varit en jättefin publik. Tack.